Vi har tidigare berättat om en patient som hade svårt att få ut sin journal från läkargårdens läkarpraktik. Där lokalerna är låsta, elen är avstängd och personalen har gått hem. Men nu så ska det gå att få ut dem. Det lovar företagsledaren Martin Wikström till Socialstyrelsen. Och myndigheten nöjer sig med det svaret. Enligt Wikström så ska det finnas backup på journalerna. Något som ifrågasätts av personalen.